Katastrofen. Låt oss hoppas att den aldrig kommer och att rent vatten fortsätter att flöda i våra kranar. Men om strömmen försvinner och tvn inte visar annat än brus har du den bästa hjälpen alldeles runt om dig. Dina grannar. Att lära känna grannar är en av de absolut viktigaste sakerna för krisförberedelser, kris- och katastrofförberedelser. Och det handlar ju om att, ja, men dels att människor har väldigt olika saker hemma, att vi har olika kunskaper, att vi kan hjälpa varandra. Vid en katastrof så är det inte räddningstjänsten som är först och sist på plats, utan det är folk som bor i området som kan komma och hjälpa till när någonting har inträffat. Särskilt är det viktigt att tänka på människor som har speciella behov, om det är någon som har småbarn, är gammal, rörelsehindrad eller något sånt där. Så att man kan hjälpas åt och se till att alla klarar sig på bästa sätt. En av de absolut viktigaste sakerna med att känna grannarna är ju att tillsammans så blir vi mindre rädda. Och när vi inte är så rädda så fattar vi bättre beslut. Så jag tänker att det skapar ju trygghet både i kriser men även i vanliga fall. Att man känner sina grannar, man känner sitt lokalområde. Alla har någonting att bidra med i en kris eller katastrofsituation. Det kan vara att man har någonting hemma som andra kan ha nytta av. Det kan vara att man har kunskaper eller erfarenheter från andra sätt att leva. Och sen är det ju också så att vid kris och katastrofer så samlas vi i grupper. Vi liksom söker oss till varandra. De tre viktigaste sakerna att tänka på när en kris väl har hänt. Det skulle jag säga, först är det att tänka på liksom de fysiska behoven, att hålla värmen och ha vatten och mat och såna här saker. Sen tänker jag att information är väldigt viktigt. Att vi har något sätt att få information från myndigheterna. Det kanske är att man har en webbradio eller så man kan lyssna på P4 och ha någon typ av sätt att få information. Och den tredje är ju organisering egentligen. Att börja prata med varandra, att träffas och försöka förbättra situationen när någonting väl har hänt. Och där kommer grannarna in, för de är närmast, men det kan ju lika gärna vara att det är människor som du har i hyfsad närhet i alla fall. Det behöver inte vara boende i samma hus. Många hyresgäster har ju husdjur också. Och det är många som glömmer då att de kanske skaffar lite extra mat till sig själva och har några vattendunkar och sånt där. Men att de inte också förbereder med extra foder till djuren eller extra vatten till djuren. Men det är något som man måste tänka på. På samma sätt som man måste tänka på att om man har barn i hushållet till exempel, kan det vara bra att ha extra blöjor eller extra spel och saker att leka med. Och om den här krisen skulle visa sig vara en zombiekatastrof eller att det är zombier som kommer, då gäller ju lite andra saker. Istället för som i många så här, tv-spel och filmer att man ska gå ut och skjuta eller ha ihjäl så många som möjligt, så tror jag faktiskt att det är bättre att hålla sig borta och egentligen fly bort från storstäderna och dra ut mot landsbygden. Det skulle jag säga är det bästa om det blir en zombieapokalyps.